Man får inte göra så, men jag fick med mig lite av askan. Som ligger i trädgården här. Mm. Hur dog han då? Ja, vad jag förstod så dog han när han stod i kök och skulle bränna macka. Vad ironiskt att sista plattan heter Nattmacka. Men det kanske det var meningen. Det var efterhand den kom. Ja, det var, ju sista gigget. Han hade alltid i princip ont någonstans, utom när han stod på scenen. Men det var hans absoluta favoritplats, kan man säga så? Ja, det kan man absolut säga. Betyder att filmen går? Hur fan kan jag hålla på att filma utan att jag gör något? Nu undrar jag om jag ska dela ut en jämn summa pengar till allihopa så det är lätt att hålla reda på. All right då. Är det någon som har beställt någon bil då? Nej. Sångaren Stig Wig i bland annat rockbandet Dag Vag har avlidit. Per Odeltorp, som Stig Wig egentligen hette, blev 63 år gammal. För honom var ju Dag Vag, det var ju hans liv. Så att egentligen borde han ju ha gjort mycket mer av det, kan man väl säga, än vad han gjorde. Eller det låter väl kanske krasst, men jag menar, det märker man ju nu när vi spelar Dag Vag-låtar nu, så är det ju från en period, vi spelar ju liksom 20-30 samma låtar om och om och om igen. Så att det hade ju varit kul om man hade kunnat ta det ännu vidare, om man säger. För att det var ju hans grej, Dag Vag var ju hans grej, det var ju hans liv. Hör du, jag skulle vilja höra lite grann. Är det du som skriver texterna? Är du en sån där dominerande typ som bestämmer allting? Ja. Var det du som sa någonting? Nej. Jag råkar veta att du heter Bumpa-Berra. Men jag hade lärt känna honom då på slutet av 60-talet, då han ju var en eminent försäljare av förbjudna rökvaror. Och ganska framgångsrik sådan, fram till en viss tidpunkt då det tog slut. Då de hittade 70 000 i tior, tror jag det var, i hans garderob. Oskyldigt allting, det var ju liksom inte, man försökte inte ens gömma sig, som man nu måste göra nu. Då kunde man ju gå på gatorna och röka på om man hade lust. Och det hade man ju ibland. Så då började han väl avyttra det i små mängder. Han skötte väl det bra. Alla gillade honom, han höll bra priser. Men sen gick det ju för långt, han blev ditsatt då, ditlurad utan honom. Då låste de in honom på 3-4 år. 4 år? Men det var ju då hans riktiga musikaliska karriär tändes, kan man säga. För då fick han tag i en akustisk gitarr och sen började han skriva egna låtar då, kan man säga. På fängelse? Ja. På fängelset. Jag snackar om morsan.
kände ju Stickan då från slutet av 60-talet, då han hette ju Per Gud. Och han var ju en A-student, Stickan. Väldigt duktig student, men han kom ju till Stockholm och började hänga med de här Tre Gräs och Stenar. Hade en liten Tandberg-bandspelare tror jag, åkte runt och spelade in dem och tyckte det här är ju livet alltså. Det vi hade gemensamt var väl att vi rökte. Men alltså, du vet, ja, det var väldigt, väldigt mycket rök alltså. Du vet, de kom ju upp med resväskor med rök alltså. Du vet, det var ju helt vansinnigt. Ja, men som sagt, det låter ju helt konstigt när man säger det idag. Men man upplevde ju nästan som någon slags frigörelse eller protest mot det gamla samhället och spriten och sånt där som man var emot, som man bara tyckte var fördummande och sådär. Det var nästan som ett politiskt ställningstagande att man liksom var för. Så var det ju. Sen var det så att vi la ju av och Per gick med i ett sån här teaterband eller vad man ska kalla det för, som hette Blomkraft. Och där var Stickan med och var showman, den här introverta personen. Att alla bara blev så här, va? Vad hände? När han väl hade kommit upp på scenen, det var som en scen, sån här enbildstagning på i naturfilm när en blomma slår ut så här. Han liksom bara puff, var han där uppe och han ville ju aldrig gå ner när han väl hade kommit upp på den där scenen. Så att han började ju hitta på egna nummer till den här showen. Han gick och köpte egna scenkläder och satte igång en egen liksom verksamhet så här lite vid sidan av. Och vi var väl lite tveksamma först. Det var inte riktigt, tyckte vi, i kanske i linje med vad vi gjorde, men vi märkte snabbt att det här funkade hur bra som helst. Och då var ju hippietiden i princip liksom lite förbi och det var okej att dricka alkohol. Och där öppnade jag han upp lite. Och då på den tiden kunde han ju inte spela själv, utan det blev ju att när vi satt hemma där och snackade och rökte lite och sånt där, så blev det att man plockade fram gitarrer och sånt, så att vi började ju sitta och hålla på. Och så helt plötsligt när vi sitter där på golvet, så helt plötsligt smyger det in liksom någon gubbe genom ytterdörren. Och sen så kommer det några fler gubbar insmygande. Och sen blir det liksom världens tillslag där med när polisen kommer in och vi sitter där på golvet. Ja, oh, herregud. In i buren med dem. In i buren med dem. In i buren. Det var en skräckupplevelse. Alltså. När jag sa, jag hade ju ingenting med det där att göra. Jag blev ju liksom indragen, men efter 4 eller 5 dagar i häktet så släppte de mig. För det hade väl Per berättat hur det var och sådär. Så att då blev jag frisläppt från det där. Men sen i alla fall så lyckades jag komma upp, så lyckades ge Per en gitarr. Det är ganska omgående där. Så att då fick han gitarren, var då han började spela faktiskt första gången. På riktigt. Så. När han kom in. För det var ju det han kunde göra. Vi var nere faktiskt och spelade på ett fängelse som heter Tidaholm. Då var han där, så att vi träffade honom där. Och sen så efter när vi har slutat spela så kom han fram till mig och så frågade han, hur gör du för att få de där långa tonerna? Det var det han sa till mig då. Och jag kommer inte exakt ihåg vad svaret. Jag tror att ja, om jag använder ekoapparat, bla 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 bla. Till sånt där. Men sen så sa han just inte så mycket mer. Han hade en bra förmåga att kunna vara tyst, kan man säga. Han kunde vara tyst så pass länge så att man kände sig tvungen att börja prata. Jag hade ju sån här känsla av att han satt där liksom på kåken och bara bestämde att nu ska jag gå åt det där hållet. Och så kom han ut och körde. Jag säger lätt när andra säger svårt.
säger hårt. Jo, han hade ju lite bilder hemma på väggarna före han blev rockstjärna. Med sig stående med basen i påser. Så han hade tränat på påser när vi tränade. Han bestämde att vi skulle ha artistnamn. Det var det här med olika färger på vinylen, artistnamn. Det var liksom hela hans... Och han läste väl säkert NME och allting. Och ringde pressen och fixade och donade. Så att, och han var ju fantastisk. Och det visar faktiskt lite grann på Stickans målmedvetenhet. För det var en väldigt målmedveten människa det här. Och då ringer han till Lelle, som är på någon plats som heter Överklinten långt upp i Västerbotten. Och säger, Lelle, kom ner till stan. Vi ska bli popstjärnor. Kunde ju varit han som berättade, såklart, känner jag. Det är väl det jag känner mest, kanske. Men han är inte i livet. Hur fan vet du det? Ja, men han är inte i alla fall... Talbar. Han är inte talbar. Va? Ska det låta så där? Ja. Jag var väl farsans favoritunge på något sätt. Men han begärde mycket mer då, och det var ju någon slags släkttryck och allting. För Stickan var ju första barnbarnet i släkten. I en frireligiös släkt utav helvete. Allihop utom farsan. Och vi var ju tvungna mer eller mindre att gå i söndagsskola och allt möjligt sån idioti. Per då var ju mer normalintelligent, helt klart. De hade ju såklart hoppats på någon slags karriär för Per då. Att han skulle bli advokat eller läkare eller minst en lärare eller någonting. Ja, som var, betydde någonting så att säga i samhället. Vilket han var helt ointresserad av. Det skulle se rem som vi snurrar runt i 44 gånger. Runt mig. Ja, jag åker genom natten. Men det började ju med i så fall att Stickan gjorde ju en singel själv som Dag Vag och Svagsinta. Innan, jag kommer inte ihåg om det. 77, 70, exakta datum kommer jag inte ihåg. Men det, han gjorde ju en, som han spelade in själv med sin rev också. Gjorde Sound on Sound-inspelningar på. Och som där jag spelar handklapp. Det gör det. Ja, och Lelle är väl med någonstans också. Tage Dirty alltså. Men det var ju hans, så Dag Vag och Svagsinta, det var ju hans grej. Och den singeln släpptes, Dimma och När vården slår till. Och den blev en liten underground hit då. Och sen startade vi bandet ut ur det. Den skrev han ju i en bil på väg ner till Skåne. Vad jag har hört honom berätta. Ja, jag hade aldrig träffat Stickan innan. Han kom in med den, lämnade fram 10 stycken över disk och frågade om vi kunde sälja den. Jag tittade på den och tänkte, det här är någonting annorlunda. Jag måste lyssna på den, men jag lyssnade på den när han hade gått därifrån. Jag vågade inte lyssna på den när han var där, för att, om jag skulle tycka att det var skitdåligt. Men det var ju helt magiskt, tycker jag. För du gillade det? Ja. Alltså, jag måste ha lyssnat på låten Dimma 1000 gånger säkert. Nej, men det var bara att Tåström hade köpt den där singen och vi började lyssna på den och liksom fastnade över den här melodin i Dimma och tyckte det var fantastiskt liksom.
Det kan ju ha varit så att jag fick den utav Stickan. Eller fick köpa, förmodligen. Ja, jag kommer inte ihåg alls. Men jag kommer ihåg fortfarande att den kändes ju liksom annorlunda mot allt som kom efteråt. Det fanns ju ingen reggae i det någonstans. Det var ju någon slags mer tidig suicide-känsla i det på något sätt. Ja, men just att det kunde bli så helt jädra fruktansvärt nattsvart allting. Så att det kändes som att han nästan kunde liksom ta livet av sig. Så var det. Per hade ju också problem med sin bröstkorg ju det där. Så att han hade ju en lite vacklande hälsa på ett sätt. Från början eller? Ja, lite så faktiskt. Och det var någonting, en släktgrej det där med njurarna också som blev. För jag tror att hans syrra fick det också. Alltså han var ju en person som var ute och festade och sånt där. Men han var ju i långa perioder jävligt tungsint. Han var ju väldigt perfektionistisk. Han hade höga krav. Och det är väl en sak till att man blir ganska låg och lätt tungsint. Och jag tror också att musik var en må bra medicin för honom. Och då ville man väl göra må bra musik. Jag hade varit ute och spelat med Peps ett halvt dussin år och hunnit bli ganska trött på att turnera. Men så när jag kom tillbaka till Stockholm var det ganska naturligt för mig ändå att ta kontakt med honom och de gamla kompisar helt enkelt. Alltså. Men Dag Vag, det var ju bara, för mig var det bara kul alltså. Jag tyckte det svängde, Lelle och Stickan. Det var ett sånt trevligt sväng. Men jag var så övertygad om, det här går ingen, it's not going anywhere. Det här kommer stanna i den här källan i Gamla stan. Och det passar mig perfekt. Vi träffas en gång i veckan, spelar lite i källaren. Det är precis vad jag vill. Men titta vad sånt jävla namn. Vad är det för jävla namn? Dag Vag. Och vem var då Dag Vag? Ja, han påstod ju alltid att det var någon liten 11-årig pojke. Det var ju liksom den här mystiken kring det hela som han odlade. Stickan hade ju en hel historia om den här 13-åringen som skrev våra låtar egentligen och bla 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 bla. Ja, han är anonym. Han törs inte ställa upp i tv. Varför då? Han är så blyg. Han var svartvitt, då skulle han kunna ställa upp. Och då, någonting skedde där ute, jag vet inte vad, och det var precis vad jag inte ville. Alltså, vi slog ju igenom nästan direkt. Så att det var pang. Vi spelade ju på Mariahissen i Stockholm då. Och när vi kom till spelningen, då var det så jävla mycket folk så det var kö hela backen upp. Så vi kom ju knappt in själva. Det var väl då man fattade att det här är ju... Det här kommer ju gå av bara den. Sen gick det ju av bara den. I ett par år. Och sen så var det total hysteri. Alltså Expressen, Erik Hörnfeldt och Mats Olsson skrev ju varenda dag i Expressen om oss. Varenda dag. Så till den milda grad. Så att efter ett par, två, tre månader så ringde jag till Erik Hörnfeldt och sa att nu måste ni faktiskt dra ner på det här lite grann. Alltså det här är överexponering. Ni kommer döda bandet. Och jag tror att de drog ner det till kanske bara 3 eller 4 dagar i veckan att de skrev om oss. Det som folk gillar är att det är ett jävla sväng. Där folk blir glada av vår musik. Så blir kärleken en måttstock. Det här var ju proggens tidevarv kan man säga. När allting skulle vara så jävla allvarligt. Och vi ville ju att folk skulle dansa och ha en jolly good time. Det var det vi ville. Jag menar, jag tycker det är jävligt naivt att tro att det är en massa rockband runt omkring i Sverige som ska greja en revolution. Alltså, det kan vara en del av det, va? Men liksom, det är inte vi som för kampen, det är det inte. Det var ju SKP som styrde här då.
Och det var ju mycket hårdare på vad man fick sjunga om och rena med andra. Så att vi var ju snarare en reaktion på musikrörelsen än att vi kom ur, kan man väl säga. Han hade ju varit med, vad ska jag säga, på 60-talet. Han pratade ju gärna om det också. Han kallades för mannen med silvermikrofonerna. Och han var väl en av de få som på något sätt kunde ta klivet ur det på något sätt. Och liksom revitalisera sig själv och sin omgivning. De var ju inga fyrkantiga musikrörelsemänniskor, någon av dem. Men det kanske var så att det var liksom att de på något sätt blev det som på något sätt spräckte hela musikrörelsens ramar och sådär på ett sätt. Sen kommer... sen kommer kanske punken. De flesta tror jag var ganska liksom, när punken kom så kände de liksom bara, fy fan, vad gamla och trötta vi är och vad är det här för, det här kan vi liksom inte ha, vi ingen relation till. Så var det ju inte med Stickan. Han omfamnade ju det på något sätt och han gillade ju det vi gjorde och var öppen för nya grejer helt klart. Det var väl punkarna vi identifierade oss med mest alltså. Då kunde ju alla spela liksom. Ja, det var ju som jag. Det var ju bara att ligga i så blev man ju bättre. Det märkte man ju själv. Alltså, morsan var ju aldrig något problem med. Hon kom ju inte alls från samma religiösa bakgrund eller som farsan gjorde. Och farsan hade ju, han var ju som sagt svarta fåret. Han hade ju opponerat sig själv emot det där. Han hade ingen förståelse för era grejer då. Det borde han ju egentligen ha haft. Han hade ju bara krav liksom. Ingen förståelse för någonting utav samtiden så att säga. Han var väl för upptagen på sitt på något sätt. Alltså. Lelle hade ju en pappa. Stickan hade en helt annan pappa. Samma person. Och man kan ju se att Lelle var liksom A-barnet. Den enda i släkten som inte har fått den här njursjukdomen. Och så Stickan som är bara liksom introvert och allvarlig och sjuklig och nördig och jättesmart. Tyckte de att han drog med dig i fördärvet också då? Ja, det tyckte de väl säkert, men då är det redan för sent. Jag tror att Stickan aldrig kände sig bekräftad av honom. Och sen slutade han väl att söka den här bekräftelsen. Men när det gick så otroligt bra för Dag Vag, och att han inte fick det vet jag att han var liksom... Sen när plötsligt kom jag att dyka upp på någon spelning som jag hade så här. Och låtsas vara intresserad av det helt plötsligt. För att då hade han läst om oss i tidningarna. Så då måste det väl ändå vara något bra på något sätt. Det var ju oerhört märkligt. När han kom där med sin nya fru. Då väntade han sig väl på något sätt att pappan skulle ge någon slags bekräftelse. En klapp på axeln. Sen var det ingenting. Sånt är livet, sånt är livet. Alltså, Stickan hade ju väldigt, väldigt många fantastiska egenskaper. Men ingen kan ju säga att han var en till utseendet vacker människa. Det vore väl kanske att ta i. Alltså, han hade ju väldigt speciellt utseende. Men när han blev popstjärna, då helt plötsligt så var han hot potato alltså. Va? Och i 2 års tid så gick han i gigantiska, konstiga, rutiga kavajer och träffade damer och hade allt möjligt hysch för sig.
Alltså, vi kände ju varandra under hippieperioden. Sen blev de Dag Vag samtidigt som jag började lira i Pink Champagne. Under den perioden så var jag han lite grann som en snäll storebrorsa till mig. Och så blev jag förpackad ner på stan, så kunde jag ringa honom och så pröjsa han ur mig med en taxi och bädda ner mig liksom. Nej, men det var lite så. Och så gjorde vi första plattan och sen hoppade jag av. Och alla sa, hur kan du hoppa av det här alltså? Det är ju Sveriges största band, och det där, det där. Men jag ville verkligen inte sätta igång med det där igen. Alltså. Jag var trött på det. Vad har hänt sen sist då? Vad har ni gjort? Ja, vi har bytt sättning bland annat. Och vi är mycket bättre nu tycker vi. Varför ändrar ni stil så här? Ja, vi ändrar inte stil. Har inte gjort. Vi spelar samma typ av musik fast vi är mycket bättre nu. Och det är ju ganska naturligt eftersom vi har hållit på ett halvår till. Och så har en ny gitarrist som heter Eno Beno Seno kommit in i gruppen. Kenny var ju en gammal idol. Att få med honom i bandet var ju liksom fantastiskt, både för Johan och Stickan. Kenny Håkansson är en av Sveriges absolut förnämligaste gitarrister, så är det ju. Som var roligt för min del var att jag fick börja i ett band som redan hade en repertoar som var lätt att ta till sig. Som jag tyckte var jävligt kul, jag tyckte låtarna var jättebra. Sen åkte vi på turné med Ebba Grön. Några säger hata, alla säger kär. Några säger hit, alla säger du. Vi bestämde oss för att göra en grej tillsammans. Så vi tänkte, nu åker vi på turné va? Och vi hade känt dem ända sedan början nästan. Så. Sen både vi började och de började, vi började nästan spela samtidigt. När vi gjorde den där turnén med Ebba, då tog vi med dem kan man säga. Det var vi som var de stora då, faktiskt. Jo, för dem var det första gången att få ha liksom, roddare och ljud. Alltså en riktig popturné eller vad man ska kalla det. Men de här Kebnekaise och alla de, lyssnade med ni på dem? Oh ja. Gjorde ni? Ja, visst. Så Kenny och dem, när de liksom började lira med Kenny och det, var det liksom... För mig var det var så stort så att det bara fanns inte. Alltså Kenny Håkansson och Kajsa liksom, det var ju sånt vi såg när vi var 14-15 på Farsta ungdomsgård och sådär liksom. Så det var gigantiskt. Och bara få stå liksom... Nej, det var otroligt stort. Det var det? Ja, både för Fjodor och mig vet jag. Så det var så vi bara tappade i hakan. Var ni lite starstruck på Kenny eller? Det gick över ganska fort. 7 minuter. Faktiskt. Var det så? Men blev ni påverkade av deras? Jag tror till exempel en låt som Mamma, pappa, barn hade inte skrivits om vi inte hade turnerat med Dag Vag eller spelat med dem. Eller det vet jag. I mitt hus där jag bor är det inte som i graven. I mitt hus där jag bor, i mitt hus där jag dog. Men jag tror vi påverkade varandra helt enkelt. Vi lyssnade på varandra, gillade varandra och sådär. Och, ja, det är helt kul tillsammans. Alltså det är ju inte helt enkelt att åka med andra band. Men det funkade helt bra. Kanske för att vi var... På något sätt så kändes det inte som vi konkurrerade överhuvudtaget med varandra för att vi ändå hade varsin position så där liksom som vi var ganska säkra på. Ebba Vag. Alltså jag menar att de visste vad de ville och vi visste vad vi ville. Sen gjorde de en skiva som heter Palsternacka med de fyra då, Kenny och Johan och... Så jag ringde Stickan och sa, det var en jävla bra platta. Och då sa han, jag ska inte hoppa på igen. Och sen gick jag och funderade i 3 dagar och tyckte att, ja, nu har jag varit vuxen.
nu kan vi köra. We give rock and roll another roll. Kommer du ihåg att min mamma kom upp med en ledare från Svenska Dagbladet där det stod att Dag Vag var drogmegafoner eller någonting sånt där. Och grät. Landets främsta rebeller. Jag kommer ihåg vi kom till Skinnskatteberg. Innan vi ens hade varit där så stod det haschmoln över Skinnskatteberg. Ja, men det var väl reggae-musik associerades med Mariana, så det var väl fördomar man fick dras med. Dag Vag och Ebba Grön är två svenska band som allt mer fått känna av att attityderna från styrande hårdnat. Sista halvåret har ju man märkt en stor skillnad. Alltså. Det börjar hända mer och mer såna här saker. Alltså. I Jönköping har vi fått spelning inställd till exempel för att de tycker att vi gör drogpropaganda efter skriverier i tidningarna. Då. Ja, visst. Det är liksom, det bevisar bara att de har verkligen inte lyssnat på någonting av vad varken vi eller Ebba säger i våra texter. Alltså. Det låg ju inte så långt ifrån sanningen egentligen. Eller vad handlade allt det om? Det låg ju jävligt långt ifrån sanningen. Vi gick ju aldrig ut på något sätt och annonserade eller påstod att vi själva var någon slags förespråkare eller någonting liksom. Det var sån jävla sörja och allt det där. Vad texterna handlade om, de skrev alla, och den där flyger handlar om droger och den handlar om droger. De skrev ju helt fel. Det finns en låt som handlar om att röka hasch i en bil på natten och det är väl Dimma. Men det skrev de inte om, men alla andra låtar handlar om droger. De hittar ju bara på en massa skräckhistorier. Tredje plattan som vi gjorde, som heter Palsternacka, fick ju då motståndarna om vår sätt. Det var någon ren reklam för cannabis. Gjorde en Englandssväng där och så. Men det var ju på den tiden, det var ju någon slags måste liksom. På den tiden var ju då alla musikers dröm, det var ju att spela i London. Jag hoppas vid Gud att det inte är så längre, för det var ju... Stickan ville spela i England. Hans engelska var urusel. Vi var förbandets förband. Och då när vi gjorde första spelningen så satt det 20 svenskar i denna gigantiska hall. Fjodor och jag var ju där och kollade. Det var en bizarr upplevelse. För det funkar, alltså det funkar inte alls i England med vad ska jag säga, den punkpubliken. De fattar ingenting. Det var alltså bara helt tyst mellan låtarna och bara, go home. Det var liksom det, var det läget. Och Bumpa Bergfan var längst fram på scenen bara. Det var så jävla bra. Det var underbart. Ja, den jävla Englandsturnén, det var ju ett jävla skämt ifrån helvetet. Alltså. Men Stickan hade varit på Kings Road och då köpte ett par jättefina stövlar. Han var jättelycklig över dessa fantastiska stövlar han hade köpt. Och de stod ner i logen. Och när vi kom ner igen så hade punkbandet försvunnit och... Stickan stoppar ner sin fot i sin stövel och säger skvush. För de här glada punkkillarna har ju valt att pissa i hans stövlar. Som de var splitter nya och han var jättelycklig för dem. Han var ju naturligtvis skitsur. Och sen så var det då, när vi skulle två spelningar, den andra struntade vi. Jag gick aldrig dit, för det var meningslöst. Vi hade spelat för de 20 svenska som skulle komma. Ja, men du vet, förband, det är ingen som blir som ett förband. Inte liksom ens Dag Vag bryr man sig om i London. Hur konstigt den låter. Vi rånar vidare i stacken.
bussen växte för varje resa. Körbrudar, blåssektion. Det blev större och större. Så det gick ju från den här ganska enkla, raka till allt mer avancerade arr. Och sen ju längre tiden gick så blir det ju lite slentrian och allting blir mer vardagsaktigt. Intensivaste perioden så var vi ute väldigt mycket. Och då var det ju många gånger som stämningen var lite väl negativ då, i mina öron. Så att efter 2 år så sa jag upp mig från Dag Vag. Alltså Dag Vag lämnar man inte, utan det får man sparken av sig. Det är han som bestämmer. Men så är det. Det är han som bestämmer. Först så sa jag upp mig, sen så fick jag sparken 2 dagar senare. Var det så? Ja, kan man säga. Ja, så vi började, om det säger att det var 77 eller 78. Och sen var det ju full fart i 6 år till 1983. Pang, då la vi av. För den sommaren 1983 gick väl inget bra alls. Då kändes det som att folk inte var intresserade av oss längre. Och då hade vi kört så jävla hårt så länge så att då pallade vi inte heller längre. Det var ju Stickans, det var ju hans band. Så han lade ner bandet. Vi höll inte på med psykoterapigruppen, utan alla var helt överens. Vi var trötta på det. Det var ingen kul längre. Att gå ner i studion kändes som en plikt. Det var liksom, nu räckte det, va? Negative waves, you know. You're thinking too much negative waves. Think more positive, man. Lite segt i början, va? Ja, jag var lite segt i mitten också. Sen tyckte det lossade. Det var liksom mitt i dagen, du vet ju, flygresan och alltihop. Ingen frukost, helt knappt att hitta hit. Hur känns läget? Ja, det känns rätt bra just nu, alltså. Lite torr i munnen. Jag tror att han hade stora problem med sin perfektionism. Det är alltid något som, ja men scenljudet var för jävligt eller ljuset var dåligt eller Lelle sackade eller du vet. Nej, det var ju för mycket helt enkelt. Vi hade ju för mycket jobb. Vi hann ju inte repa in nya låtar. Sista sommaren där, då var det väl minst andra, eventuellt tredje sommaren i rad som vi åkte med samma låtar. Man kan inte lära samma låtar flera år i rad. Ja, men vad man kan säga, Stickan är en fantastisk person på många sätt och vis, men han har aldrig varit en väldigt produktiv, om man jämför till exempel som Eldkvarn som höll på varje år gjorde en ny platt. Plura har ju varit fantastiskt kreativ. Det måste man ju, men Stickan hade svårt att få ur sig låtar. Och sen tror jag aldrig att det är lätt att uppnå en dröm. Alltså han hade ju bestämt sig för att Dag Vag skulle bli jättestora. Han skulle ha ett band och han skulle bli stjärna. Och så blev de det. Då var vi ju nästan kändisar kan man säga. Han hade kort överallt, Café Opera och gick förbi kön och... Ryktet går att jag gjorde med alla mina royalties på Café Opera. Det var inte så mycket repande då inte. Men sen tror jag också att hans fysik också påverkade den. Någon gång åkte han in på sjukhus när han var på turné och han hade bukspottkörtelinflammation. Alltså han blev jävligt sjuk ibland. När vi var på första turnén där,
Och det var första gången jag tänkte att fan, undrar hur det är med honom, alltså orkar han hålla på med det här eller? Hans hälsa har ju alltid varit dåligt från dag ett. Men han hade ju väl också en förmåga att han gick in i det så jävla hundra. Att han var så dålig, så då blev man väl ännu sämre. Och sen spelade vi inte överhuvudtaget på 5 år, tror jag. Då gjorde vi en reunion-turné, eller vad det kallas, 1988. Som gick jättebra. Och sen gjorde vi väl Helk. Du får aldrig nog blev ju en hit. Ja, men då hade ju börjat med allt det här med sequencers, så det blev ju en annan grej. Men då hade han ju liksom fyllt varenda 64-del. Alltså varenda lucka var upptaget av något Big Boy, något av hans 2 miljoner ljud. Och jag minns att han hade lagt basar. Då hade han lagt 7 basar, så de skulle blandas ihop och bländas till det perfekta basen. 7 olika baser. Alltså det var helt kokot. Och det fanns ju ett utrymme att spela någonting på det där. Och då bara drog jag iväg och så här. Det finns inte plats för någon annan. Då fick jag sparken. Men det har vi alla fått om många gånger. Ja, alla nämner det där. Ja, alla får sparken. Vet du. Alla fick sparken. Nu har du fått sparken. Och så kommer man tillbaka igen. Jag vet inte vem som har fått mest. Jag tror hans brorsar har fått sparken flest gånger. Jag vet inte. Jag var ju vansinnigt besviken. Då fick jag inte ens vara med. För det här var mycket bättre. Och det är inte musik för mig. Så att då var det lite olika uppfattningen vad som hände. Jag hävdade att jag sa upp mig. Och han påstod att jag fick sparken. Från början så kom ju Stickan med 2-3 ackord. Då jammade vi ju fram låten. Och så ofta kunde han också sjunga så tyst och så. Det rusar runt som en galning. Och jagt efter nissen. Han kunde sitta så här väldigt tyst. Okej. Okay. Då ska vi göra en låt av den här. Så sen började vi repa ihop, alltså spela ihop. Det var ju det som var våran grej, att vi spelade ihop musiken då. De här 5 första åren. Det var ju då vi var bra. Då var ju en kollektiv skapelse helt enkelt. Blev ju mycket också skojband, men där var vi ju olika då. Jag ville ju vara seriösare, jag ville ju vara konstnär eller någonting. Det var ju skämtet i bandet att det var jag som var konstnär. Ett av skämten om mig. Det finns många. Man blir helt trött på att göra de här intervjuerna med dem. Och när allting ska vara något kul svar. Jag är ingen kul på det. Jag kan inte vara det. Så du tyckte det var surfan. Som de kallar den också. Det var ditt andra band. Ja, nu hade många men. Men sen när de ju när vi satte igång och göra här återupplivningsturnéer och sånt där. Det var lite grann som att liksom hoppa i säng med sin förra fru. Alltså det är liksom, nej, I've been there, done that. And du vet så alltså. Alltså även om de säger här var sista spelningen och här gjorde vi comeback eller så. Så för mig så tog det väl aldrig riktigt slut. Det var bara Stickan som var för dålig för att hålla på ett tag. Vi har alltid haft kontakt, ibland sämre och ibland bättre. Alltså, länge så var väl han och jag bästa vänner, var vi ansåg, eller vi tyckte väl vi var det. Och han pratade mycket, vi pratade mycket med varandra och hade mycket. Men sen blev han ju ännu sämre med njuren och allt det. Och dialys.
Och sen började han dra sig undan väldigt mycket. Alltså, vi snackade ju väldigt ofta. Och det var ju under en period då när jag höll på. Jag blev ju ren. Och slutade dricka och använda saker. Och det var under en period som sammanföll med att han var som allra sjukast. Jag tror han var inne 5 dagar i veckan ett tag och gjorde dialys. Han orkade inget annat. Bandet låg nere. Det sociala låg nere ganska mycket. Sen hände det här. Det kom liksom en period av hopp. Det var flera olika donatorer på gång. Och så skete sig ett efter ett. Och det sista var, de har ratat Lelle då. Hans brorsa. Och då säger jag helt naivt, men kan du ha en tjejnjure då? Jag visste ju så lite, så jag visste inte om män och kvinnor var kompatibla. Ja, det tror jag väl, sa han. Och då började vi liksom kolla det. Det här är Stina Berge. Per Odeltorp har gått i dialys i drygt 3 år. Och han måste få en njure för att överleva. Idag är det äntligen dags. Stina har kommit hem till Per och de väntar på en taxi som ska ta dem till sjukhuset. Jag kom på det. Jag vet inte vilken sida de ska ta. Jag vet inte vilken av dem de tar. Nej, de ska ju ta den som är sämst. Får du? Fan. Ja. Jag behåller den bästa själv. Jag visste att det fanns någon vaken. Undersökningen av Stina, som borde kunna ha gjorts på några månader, tog nästan ett helt år. Och under den tiden hann Per bli så dålig att det var tveksamt om han någonsin skulle kunna opereras. Men mot alla odds har han repat sig så pass att operationen kan genomföras. Sådär. Så smärtlindring är alla. Jag kommer ihåg att det var några vingliga ögonblick på sjukhuset när jag gick in och hälsade på honom på rummet första gången. Ja, men lite så här, vem är jag i ditt liv nu då? Tror att vi kände lite båda två. För han hade ju faktiskt en av mina inälver i sig. Du gav mig en del av dig. Vi hade ett slags syskonskap redan. Men det syskonskapet blev befäst. Du bjöd mig inga pengar. Du bjöd mig inget guld. Och då sa han, jaha, det är det jag är nu för tiden. Jag är storebror. Det var ju vanligt. Jag var ju storebror hela livet. Du bjöd mig en del av dig. Stickans syster låg ju på samma avdelning och fick en njure samma vecka. En nekronjure som det heter när du får den från en avliden. Och dog efter ett år som var, hon hade varit fruktansvärt sjuk och hade ett helvete. Alltså när han gjorde operationen med Stina då sa läkaren att det här håller vi kanske ungefär 10 år. Och det blev ju då 8, så han hade ju en medvetenhet om detta hela tiden, att det var tidsbegränsat. Jag var liksom förvånad över mig själv, måste jag säga, att jag egentligen inte är så här sprudlande exalterad som jag tycker jag borde vara. Efter den här lyckade transplantationen så tror jag att han upplevde att han skulle vara jättelycklig och vara tacksam för varje dag. Och han lyckades inte riktigt med det. Så han hade ett par rätt mörka år efter det. Vakna mitt i natten. Fatta inte var jag var. Skumma röster. Fattar inte vad de sa. Allt var mörkt omkring mig. I rummet så svart. Ett vitt, vitt ljus. Där någon nyss var. Men jag vaknade av. Doktor, vi måste ha ler.
Och det är många gånger man har ringt till stickaren och vi inte har setts på länge. Och så ska vi inte träffas och bara sitta och snacka eller se på en film och göra något tillsammans. Eller sitta och lira lite med akustisk gitarr. Nej, nej, jag är hellre ensam. Han satt ju gärna ensam uppe i sin lägenhet. Och inte, det kunde vara flera dagar, han inte svarat telefon eller sådana saker. Jag låg ju på stickan väldigt mycket när jag skulle dra igång bandet igen. Alltså försöka få igång det där igen och få upp den där livsviljan. Alltså att, och jag var med och repa två gånger. Sen åkte jag till södra Frankrike för min mor skulle göra en hjärtoperation. Så jag var borta en vecka. Och när jag kom tillbaka hade de repat utan mig och kom fram till att det var mycket roligare än bara gitarrer. Det var sista gången jag fick sparken. Han hade ju jättemycket energi ett tag. Hur den platta till. Och ett varv till med bandet. Sen tyckte jag att han mådde rätt bra. Sen 2003 så fick jag en ny njure av en av mina bästa kompisar. En tjej som numera går under namnet Inälvan. Du gav mig en del av dig, girl. Du gav mig en del av dig. Du gav mig en del av dig. Ett rockband är faktiskt en familj. För jag har precis alla de här. Det är lite lättare att skilja sig än man kan göra från sina föräldrar eller syskon. Men alla stadier går man igenom. Man föds ju ihop och utvecklas och lär sig och tar sig fram och är utsatta så in i helvete ihop. Alltså sista åren när vi turnerade, då var det jämnt så här, varje spelning i princip, då visste man så här, då ringer stickan på måndag och säger äsch, mår så jävla dåligt, vi kan nog inte spela på lördag. Då blir man ju jävligt trött på någon snubbe som jämnt ska ställa in. Men han var ju faktiskt så jävla dålig så att han, ja, till slut rätt så var det och dog han. Det här var ju framåt tisdagen som man började bli jävligt, som vi gick in där. Det var väl på tisdagen. Och hittade DN från måndag morgon innanför dörren. Så han hade väl koravippen då söndag kvällen när jag kom fram till. Det finns en plats där allt är nytt och allt du vill är möjligt. Så bort allt trist, bort allt grått, och de som säger det är omöjligt. Tiden jagar oss alla, tiden jagar oss alla. Och så låg han ju där med osthyven i handen och brödet hade torkat och krullat ihop sig. Mitt i att hålla på att göra sin herrgårdsost och lingongrova macka så small han. Så det måste ha gått fort. Långt där borta på en annan planet kan man ännu se spåren. Spår av liv, spår av hopp, som slipats ner med åren. Tiden jagar oss alla, tiden jagar oss alla, tiden jagar oss alla. Var han rädd för döden, tror du? Nej, det tror jag inte. Och på det sätt han dog så var det väl egentligen ganska... Jag skulle inte ha någonting emot. Om jag nu ska dö, eller det ska vi ju allihop, så är det väl jättebra bara paff, dö så. Det är väl toppen. De två sista giggen var han riktigt nöjd med. Med sig själv och band och ljud och allting. Det året, på våren, började han prata om att fan, det vore kul om jag var med i någon spelning. Och det tyckte jag också var väldigt kul. Det har varit en förbannat bra spelning. Alltså. Det var alltså, otroligt bra. Och det blev ju Stickans sista spelning det där, va? Och sen dog han en månad senare. Stig Hygg!
jag drömt en